Fortsätter vi lektionen här om köplag och vi håller på att prata om fel i vara. Det avtalsbrottet som heter fel i vara. Vi har tittat lite på vad som är ett fel, när ett fel, när bedömningen ska göras, om det föreligger fel eller inte. Och nu är vi framme vid vilka påföljder kan köparen kräva om det visar sig att det är fel och felet är så kallat ursprungligt och man reklamerar, som vi pratade om nyss, inom skälig tid och senast 2 år efter köpet. Då kan man alltså ha rätt att kräva vissa saker. Och nu har jag redan strykt under lite här. Ni ser rubriken vid 30 paragrafen så står det påföljder vid fel i varan. Och sen står det påföljderna och 30 paragrafen. Och då har jag strykt under lite de påföljder som man kan kräva. Det är någonting som heter avhjälpande och det betyder att man reparerar varan helt enkelt. Omleverans betyder att man får en ny likadan fast då förhoppningsvis inte felaktig. Prisavdrag, ja, det betyder att man får nedsatt pris. Har man betalat full pris så får man pengar tillbaka. Om man ännu inte har betalat full pris så kan man avstå från att betala full pris. Häva köpet, det betyder att avtalet finns inte längre. Man tar bort avtalet. Man säger att alla prestationer ska återgå. Och det betyder att köparen ska lämna tillbaka varan och säljaren ska lämna tillbaka pengarna. Då har alla prestationer återgått. Sen kan man dessutom kräva skadestånd och hålla inne betalningen. Och vi ska prata lite om de här. Det finns mer information i paragraferna nedan här. Jag tänkte bara säga att en sak när vi ändå är här. Det finns en inbördes rangordning mellan avhjälpande, omleverans och prisavdrag. Och det är så här i den här ordningen kan man säga. Avhjälpande. Omleverans och prisavdrag. Och det betyder att i första hand så ska man se till att ge säljaren möjlighet att reparera varan avhjälpande. Om inte det går eller om det inte går inom skälig tid så, eller om säljaren väljer att istället skicka en ny vara, så är det alltså omleverans. Det andra steget här. Och tredje steget, om det inte går att avhjälpa, det går inte att få en ny, så kan man istället komma överens om att man sätter ner priset i ett tredje steg där då. Skadestånd och hålla inne betalning ligger utanför det här. Det kan man dessutom kräva, står det här. Man kan dessutom kräva skadestånd. Man kan även hålla inne betalning. Och det är det vi ska titta lite på, vad det betyder nu. Jag ska säga någonting här när vi ändå är på det. Vi pratade tidigare om undersökningsplikt inför ett köp. Det finns också undersökningsplikt enligt köplag efter att man har tagit emot varan, efter avlämnandet. Tidpunkten för avlämnandet, ni vet riskövergången och det här vi har pratat om. Och då är det så att, oj, fel. Köparen ska göra en undersökning av varan. När köparen får varan i sin besittning, alltså efter avlämnandet. För att se så att den fungerar som den ska. Det behöver inte vara så att man skruvar sönder den i beståndsdelar och tittar så att allting funkar. Utan man gör en yttre check och ser så att det funkar som det ska. Den har den prestanda, den kvalitet, den mängd så som man har beställt. Och då ska man... Om man upptäcker ett fel där så ska man alltså reklamera det då så fort som möjligt efter att man har upptäckt det. Så man har en undersökningsplikt både faktiskt lite grann innan och efter avlämnandet i enlighet med köplagens bestämmelser. Sen så pratade vi innan om reklamation och det kan vi säga igen då att ingenting av det vi kommer att prata om här nu. Ingenting av det vi pratar om här nu kan man kräva om man inte reklamerar på rätt sätt. Vi vet den bortre gränsen 2 år, 2 års reklamationsrätt. Men man kan inte vänta i 2 år efter det att man har upptäckt felet. Utan så snabbt man kan efter man har upptäckt felet. Det heter inom skälig tid så ska man reklamera.
Om man då gör allt det här och det visar sig vara fel och så, ja, då kan man alltså kräva avhjälpande eller omleverans i första hand. Avhjälpande som ett första steg och omleverans i andra hand där. Och då har vi alltså mer info här i 34. Köparen har rätt att kräva att säljaren avhjälper felet utan kostnad för köparen. Och det här gäller om avhjälpande kan ske utan oskälig kostnad eller olägenhet för säljaren. Det betyder att köparen kan kräva att få det reparerat, men om det är så att det här reparationen kostar för mycket, det blir för omständigt för säljaren, det är någonting som gör att det inte riktigt går för säljaren att reparera, ja, då kan istället säljaren välja att företa så kallad omleverans, alltså skicka en ny vara. Och då gäller bestämmelserna i 36 paragrafen. Man kan säga en sak till. Även om vi sa att det finns en rangordning här på de här köparna, alltså vad heter det? Avhjälpande kommer före omleverans, så finns det här i andra stycket då, 34 paragrafen. Där har vi första stycket. Där har vi andra stycket. Andra stycket är en möjlighet faktiskt för köparen att kräva omleverans innan säljaren har, eller istället för att säljaren har möjlighet att reparera varan. Och det är om avtalsbrottet är av väsentlig betydelse för köparen och säljaren insåg eller borde ha insett detta. Jag kan inte på rak arm ta något jättebra exempel, men det skulle kanske kunna vara så att det inte går att reparera den här varan så att den blir så bra eller har samma andrahandsvärde eller någonting sånt som om den hade varit felfri från början. Det skulle kanske kunna tänkas vara ett exempel där köparen kan kräva omleverans istället för avhjälpande. Men annars är det alltså först avhjälpande, i andra hand om inte det går eller om säljaren inte bedömer att det är möjligt eller vill göra det, så kan man istället då kräva omleverans på en ny vara. Se ifall vi ska ta något mer om den. Nej, jag tror inte vi gör det. Vi säger någonting om 35 också. Köparen får inte kräva avhjälpande av fel eller omleverans om han inte lämnar säljaren meddelande om kravet i samband med att han reklamerar. Det kan vi stryka under alltihopa här. Samband med att han reklamerar eller inom skälig tid därefter. När man reklamerar varan, det vill säga när man meddelar säljaren att varan är felaktig, så ska man också meddela att man vill ha den reparerad. Eller om man då hävdar att felet är av väsentlig betydelse, att man kräver istället omleverans. Och sen står det att detta gäller dock inte om säljaren handlat grovt vårdslöst eller i strid mot tro och heder. Det är ett undantag då från huvudregeln här. Kan säga här också att enligt 36 paragrafen så är det så att det är säljaren som har rätt att välja att utföra själva liksom avhjälpandet eller omleveransen. Och det betyder ju då också att köparen inte kan gå till vilken reparatör som helst och göra detta och sen komma med kvittot till säljaren och säga hej, jag vill ha pengar för den här reparationen. Utan det är säljaren som får då välja att företa avhjälpande, alltså reparera varan eller omleverans om det inte går att reparera eller det blir för dyrt. Men det finns ett undantag i 36 paragrafen, andra stycket här. Och det är att säljaren får inte åberopa att han inte beretts tillfälle att avhjälpa felet eller företa omleverans om köparen har avhjälpt felet och det med hänsyn till omständigheterna inte skäligen kunde krävas att köparen skulle avvakta avhjälpande eller omleverans. Ja, vi kan se skäligen kunna krävas att köparen skulle avvakta avhjälpande eller omleverans. Vad betyder det? Jo, det betyder helt enkelt att om det finns starka skäl som säger att köparen
har rätt att gå till någon annan reparatör och få den här reparerad och sen gå då med kvittot på reparationen och få pengar tillbaks utav säljaren så kan man alltså få göra det. Kanske är så att säljaren inte har möjlighet att reparera inom den tidsram som man behöver varan. Det skulle kanske kunna tänkas vara ett sådant exempel då man faktiskt har möjlighet att gå till en annan reparatör och få den reparerad till exempel. Men man ska vara väldigt försiktig här för att det är inte så att detta är ett undantag. Huvudregeln är fortfarande att det är säljaren som avgör om säljaren vill reparera eller företa omleverans. Så att man kan inte räkna med att man kan gå till en utomstående reparatör och få den lagad och sen räkna med att få pengar. Utan man ska reklamera till säljaren. I samband med att man reklamerar så ska man säga vad man kräver, alltså avhjälpande eller omleverans. Sen är det upp till säljaren att avgöra vad säljaren vill göra och då kan ju säljaren säga att jag har inte möjlighet att reparera den just nu. Om du vill så får du söka upp en annan reparatör och så kan du komma hit med kvittot så får du pengarna. Det är ju helt okej. Ja, det var det om avhjälpande och omleverans. Sen ska vi säga någonting om prisavdrag och hävning också. Och då står det så här, om avhjälpande eller omleverans inte kommer i fråga eller inte sker inom skälig tid efter reklamationen får köparen kräva prisavdrag. Ja, så att om det inte går att reparera inom den tidsram som man kräver eller som man behöver få det reparerat eller det går inte att få ny vara, det finns inga fler liknande varor eller liknande, då kan man istället kräva prisavdrag, alltså att man får nedsatt pris. Och hur detta beräknas, det framgår då av 38. Nej, förlåt. Det framgår av 38 paragrafen. Vad som framgår också här av 37, det är att man kan ha rätt att häva köpet enligt 39 paragrafen. Så att man kan alltså antingen välja att kräva prisavdrag eller välja att häva köpet. Det var då det jag sa att då återgår alla prestationer. Avtalet finns inte längre. Betalade pengar får återfås. Varan lämnas tillbaks till säljaren. Men vi tittar lite på prisavdraget först, 38 då. Kräver köparen prisavdrag ska det beräknas så att förhållandet mellan det nedsatta och det avtalsenliga priset svarar mot förhållandet vid tidpunkten för avlämnandet mellan varans värde i felaktigt och i avtalsenligt skick. Helt enkelt mellanskillnaden mellan det värde som varan skulle ha haft när man köpte den till det värde som det kan beräknas ha med den defekt som den här varan har. Det mellanskillnaden där ska man alltså kunna då kräva som prisavdrag. Säg att varan kostar 1000 kronor och det bedöms vara värd 500 kronor med defekten. Ja, då kan man kräva prisavdrag på 500 kronor alltså. Vi stryker under lite där. Kräver köparen prisavdrag ska det beräknas så att förhållandet mellan det nedsatta och det avtalsenliga priset svarar mot förhållandet vid tidpunkten för avlämnandet mellan varans värde i felaktigt och avtalsenligt skick. Tidpunkten för avlämnandet är det som avgör värdet, inte värdet just då vid tidpunkten för reklamationen. För det kan ju vara ett helt annat. Och sen har vi 39. Köparen får häva köpet på grund av fel om avtalsbrottet är av väsentlig betydelse för honom och säljaren insåg eller borde ha insett detta. Hävning, det liksom kanske mest ingående påföljden för att det gör ju att man inte längre har ett avtal med varandra. Och då måste det vara väsentlig betydelse, felet. Och säljaren ska ha insett eller borde ha insett att det är av väsentlig betydelse för köparen det här. Och sen har vi nog i andra stycket här va. Vi ser det första stycket, andra stycket. Så har vi ju det här med att man köparen får inte häva köpet på grund av felet om han inte inom skälig tid efter det att han märkt eller borde ha märkt felet.
eller efter den tid för avhjälpande lagnämnd, alltså 37 paragrafen. Det behöver vi inte ta med. Meddela säljaren att han häver köpet. Ja, det betyder alltså att även det ska man ju då så fort som möjligt när man märker att, jag vill ta med det här också för det blir betydelsefullt. Så fort man märker att man inte kan få det avhjälpt eller man inte kan få en omleverans. Eller så fort man känner att det här är ett väsentligt avtalsbrott som jag inte kan acceptera. Ja, då ska man meddela säljaren att man häver köpet. Sen är det inte säkert att man har rätt till det. Det blir ju, kan ju i slutändan bli domstolsprövning på det också. Fortsätter vi med skadestånd. Och då är vi i 40 paragrafen. Köparen har rätt till ersättning för den skada han lider genom att varan är felaktig. Ersättning för skada, det är det som är skadestånd. Det har vi lärt oss tidigare. Och där kan man då ha rätt till, eller man kan säga så här att om man kräver skadestånd och man kan visa att man har lidit en skada så har man ganska god möjlighet att få skadestånd. Men säljaren kan å sin sida då hävda att om inte säljaren visar att det förelegat ett sådant hinder som avses i 27 paragrafen. Och 27 paragrafen, vi pratade om den lite när vi pratade om dröjsmål, skadestånd vid dröjsmål. Och där står det bland annat att om felet ligger helt utom säljarens kontroll så kan inte köparen kräva skadestånd. Jag har inget jättebra exempel på det där just nu. Vi får helt enkelt bara köpa att det finns ett undantag från huvudregeln att man har rätt att kräva skadestånd för den skada man lider. Och det är om säljaren lyckas visa att skadan ligger helt utom säljarens kontroll. Där kan man ju titta på rättsfall för att se var liksom en sån gräns skulle kunna gå. Jag vet faktiskt inte riktigt var den gränsen går, kan jag säga. Ska se vad vi ska säga mer här om det här. Nej, jag tror inte vi behöver säga mer faktiskt om det där. Innan jag säger något om rättsligt fel så ska jag säga någonting om 42 paragrafen också. Rätt att hålla inne betalning. Och det är helt enkelt att har köparen krav på grund av säljarens dröjsmål eller på grund av att varan är felaktig, får köparen hålla inne så mycket av betalningen som motsvarar kravet. Vi dyker under på grund av att varan är felaktig bara här just nu. Sen så pratade vi om det här gällande dröjsmål också, har jag för mig. Men nu är det bara det här som är det relevanta då. Har köparen krav på grund av att varan är felaktig? Det vill säga, jag vill inte betala fullpris för att varan är ju felaktig och jag vill sätta press på säljaren att ta tag i reparationen, att ta tag i och fixa en omleverans till mig. Då kan jag avvakta. Om jag inte har betalat fullpris kan jag avvakta med att betala. Finns en risk med detta och det är ju att om det visar sig vid en domstolsprövning till exempel att jag inte hade rätt i mitt krav på att varan var felaktig, det vill säga att säljaren har rätt som hävdar att det inte är något fel på varan. Ja, då kan jag ju bli skyldig att, då har jag ju betalat för sent och då skulle jag ju kunna få betala dröjsmålsränta och sådana här saker på det. Så den risken finns. Men å andra sidan så är det ett ganska bra vapen att ta till det här att hålla inne med betalning. Och då får man ju bara vara noga med att säga det till säljaren, liksom att jag vill inte betala fullpris. Kan vi komma överens om hur vi ska lösa situationen? Ofta så gör man ju det. I sista hand så får man ju helt enkelt ta det till en rättslig prövning. Det vill man ju aldrig göra, men det kan ju finnas sådana exempel då man kanske behöver göra det i alla fall. Ja, det var rätt att hålla inne betalning. Om man har rätt att hålla inne så mycket av betalningen som motsvarar kravet. Ja, det är om jag tycker att felaktigheten i varan gör att värdet är hälften så kanske jag kan hålla inne hälften utav betalningen helt enkelt. Ja, sen så ska jag säga någonting utav påföljder vid rättsligt fel. Det har jag inte sagt innan. Vi pratade om vad som är fel i en egen film här och då sa jag ingenting om rättsligt fel faktiskt.
Och jag kan säga det nu. Om tredje man har äganderätt till varan eller har panträtt eller annan liknande rätt i den, så kallat rättsligt fel. Det vill säga om säljaren säljer något som tillhör någon annan, eller om säljaren säljer något som någon annan har pant i, alltså som har en säkerhet och kan kräva varan som betalning för den här säkerheten. Då har vi ett rättsligt fel. Så att är det så att varan är pantsatt på något sätt, ja, då måste säljaren meddela köparen om att när du köper varan så köper du en pantsatt vara, och banken, vilka nu det är som har lånat ut pengar, som har ett krav, som har en säkerhet i form av pant i den här varan, kan alltså komma och kräva varan som kompensation för utebliven betalning eller så. Om man inte får reda på detta och får ta ställning till om man vill göra detta, eller som sagt var, om man säljer någonting som tillhör någon annan, ja, då är det ett rättsligt fel. Och då kan man också kräva, då gäller bestämmelserna om reklamation, kan man säga först. Och avhjälpande och omleverans i 34 till 36, ja, 33 också. Och samma sak om prisavdrag och hävning i 37 till 39 och skadestånd i 40 samt rätt att hålla inne betalning i 42 som vi pratade om nyss. Så rättsligt fel kanske jag egentligen borde lyfta upp där när vi pratade om vad som är ett fel, men nu fick ni det här i alla fall. Så man kan säga att ett fel, vi är väl typ färdiga tror jag med det här med vad man kan kräva som påföljd. Vi kan då bara koppla tillbaks här nu, för att nu har vi liksom gått igenom det här, vad är ett fel, när uppstår ett fel och vad kan vi kräva? Och eftersom jag nu avslutar med att prata om ett till exempel på vad som är ett fel, så kan jag väl bara då gå tillbaks till liksom, vad var vi egentligen när vi började definiera det här med vad är fel i varan? Jo, då var vi ju på 17 här. Varans beskaffenhet. Så vi rör oss mycket här. Jag kan scrolla allra högst upp igen så vi kan se vad jag har skrivit. Fel i varan 6 till 9, 12 till 14, 17 till 21, 30 till 42. Det är de huvudsakliga paragraferna gällande avtalsbrottet fel i varan. Hoppas att ni har hängt med. Det blev en hel del här om avtalsbrottet fel i varan, men det är ganska viktiga saker och bra att känna till. Bra, tack!